hej till kameran. Hej! Vilka är ni? Illusion. Inte illusion? Nej. Ska funka över hela... Ja, på engelska. Ja, okej, okej. Var kommer ni ifrån? Från Lund. Lund, Skåne. Okej. Jag dansar runt i Skåne Blekinge ett antal gånger nu. Ja, fyra gånger. Hur har det varit? Kul? Ja, det har varit jättekul. Superkul. Vad har ni lärt er? Vi har lärt oss hur det är att tävla och hur vi funkar som en grupp. Vi är egentligen 6 stycken, men det är bara, så det är bara hälften här idag. Men, ja, så vi har blivit en grupp liksom. Man har fått lära sig lite, ja, göra olika koreografier på kort tid. Ta feedback och liksom. Ja. Var ni förberedda på hur det skulle vara att förbereda på kort tid? Har ni stått på scen och... Alltså, ja, vi har stått på scen innan och vi har varit med i Danska Rosellen förra året också, okay. I en annan grupp. Men så vi visste ju ungefär hur det var. Liksom. Men då gjorde vi inte koreografierna själva. Nej, då hade vi en tränare. Men det gör ni nu? Ja. Ja. Och vad, har ni fått för feedback då? Har ni fått någon feedback på koreografin? Ja, de har oftast tyckt det var jättebra. Ja, det känns bra. Vad har ni mer fått för feedback? Ja, men det har varit feedback som man har kunnat ta med sig. Om teknik och sånt. Om teknik och läget och koreografin. Om någon som inte vet vad danskarusellen är, frågar, vad är danskarusellen? Hur skulle ni svara? En tävling där vi liksom och alla kan vara med, oavsett erfarenhet, kan man säga. Och mest eftersom det är 3 gånger som man tävlar så får man också väldigt mycket erfarenhet av att tävla. Liksom. Man får testa på det många gånger istället för bara en gång. Liksom. Oavsett hur det går så får man alla 3 stopp. Liksom. Så man vinner nästan oavsett hur det går? Ja. Det är nog bra. Tack så mycket. Lycka till nu. Tack.